Vår generation kommer att flippa ur. Så var rubriken på Aftonbladets kultursida i helgen. Det är en artikel som klickades på 70 000 gånger bara på ett enda dygn. Det var två unga tjejer från Göteborg som hade skrivit den här artikeln. Två 17-åringar, själva 90-talister. Det handlade mycket om det som kallats för Instagram-upploppen. Det var hundratals ungdomar som hängdes ut med sexskvaller på nätet. Och i frustration över detta att ingenting hände och bilderna låg kvar, så spreds det samtidigt ett rykte att på en viss skola i Göteborg fanns den som låg bakom de här bilderna. Ja, Imanda Ivanovic och Alice Bratthammar skulle varit här idag. Det är direktsändning som sagt från Göteborg. Deras stolar gapar tomma. De bestämde sig precis innan sändningen började för att de ångrade sig och är inte här. Johannes Anjuro, ja. Du är poet och har coachat tjejerna och hjälpt dem med sitt skrivande och vet mycket vad de tänkte med den här texten. Ja, det var så här då att de går på en skrivkurs som en organisation som heter Pantrarna för upprustning av förorten driver i Biskopsgården. Jag är deras lärare där. Det handlar om att unga människor ska lära sig att skriva. Vi skriver en krönika i en lokaltidning. De ska lära sig att de har rätt liksom, att ta plats i offentligheten och ha rätt att tala och så va. Så då... Alice och Amanda var ju med vid de här bilderna på de här. Precis, någonstans i mängden så ser man dem. De vad gjorde mängden. De där? De, alltså när det här blossar upp i deras generation, den här grejen händer och griper in i deras liv liksom va. Massa människor skriver, vi ska dra dit, det är tredje världskriget, det snurrar loss liksom. Då tänker de så här, vi kan gå dit och kolla och se vad som händer och skriva om det liksom. De skriver så här typ, vi är här för att se med våra egna ögon vad som händer. Så de är där då de här två dagarna och beskriver en massa händelser, massa kaotiska händelser. De beskriver folk som skjuter raketer på dem. De beskriver hur de går till polisen och säger, kan ni inte stoppa de här människorna som skjuter raketer in i folkmassan? Och de beskriver hur de har en vän som blir påhoppad och misshandlad då i den här kaoset. Och så de skriver också om en hel del ganska otrevligt bemötande från polisen. Ja, och så va. Och, så... Men du, för jag tänker på det här, den här meningen som har citerats så ofta. Mm. Pizzan kommer snabbare än polisen. Jag vet inte här var det ju massor av poliser på plats. Där kom ju polisen. Ja, jag vet inte hur många gånger den har citerats. De skriver så här då att vår generation säger pizzan kommer snabbare än polisen. Som är en sorts vacker mening. Och jag vet inte mycket. Det är en artikel som publiceras på kultursidan då. Så det är inte en debattartikel egentligen. Men jag tänker... Men här, får jag berätta just i det här, de här läget här, liksom. Så måste ju polisen... Det... Måste de ju ha upplevt att polisen ja, kom... Ja, polisen var där, det är klart. Jo, men när jag pratar med dem och säger så här, hur menar ni? Då säger de också... Alltså polisen, det är den del av samhället som vi möter, vi som är unga. Och vi tycker att polisen är otrevliga ofta och sådär. Liksom. Att polisen aldrig reagerar i tid. Vi anmälde den här sidan jättemånga gånger. Ingenting händer. Då vill jag vända mig till Lena Mattaj som var insatsledare för det här vi såg. Mm. Var ni tvungna att gå fram så hårt mot ungdomarna här? Ja, vi gick ju inte fram hårt och det var väl det som kännetecknar vår nya polistaktik som svensk polis använder. Och som vi faktiskt är ledande i Europa på. Vi har ju sedan kravallerna i Göteborg 2001 förändrat hur vi ingriper mot folksamlingar. Och här var det medvetet att vi låg lågt. Och det var inte särskilt mycket synlig polis på plats. Vi väljer också att försöka se vilka det är som är orosmoment och vilka som bara är där för att titta och försöker behandla ungdomarna utifrån de förutsättningarna. Men det här som du har ju också läst deras artikel, deras beskrivning av det bedusa bemötandet och sådär. Ja, absolut. Alltså vara gränssättande från polisens sida innebär ju konflikter. Vi sätter gränser för ungdomar som har en annan agenda än vad vi har. Och då kommer naturligtvis många ungdomar uppfatta det som provocerande. Men... Var de provocerande på platsen? Ja, du såg ju bilderna naturligtvis. Det var inte lätt för det var ganska få poliser på plats här från början. Och det var en mycket hotfull stämning där nere. Men det lyckades i alla fall hålla vad vi menar då en ganska så kontrollerad nivå. Men det kunde jag ju rart att om den här flickan hade kommit ut ur skolan. Vad hade hänt henne då? Och vilket ansvar har ungdomarna på plats som dyker upp som publik? Ja, alltså anledningen till att de inte är här det är att de visste... De,
För de blev programmet egentligen presenterat som att de ska debattera framförallt med en riksdagspolitiker som inte är här som har besvarat deras... Jo, vi har riksdagspolitiker här. Ja, men han som, alltså, han som, en man som jag pratar om, jag får inte nämna hans namn har ni sagt för han är inte här och kan försvara sig då. Det är Hanif Bali, moderat riksdagsman som har skrivit en artikel om just detta. Det, han man får prata om alla men det är svårt att debattera honom när han inte är här. De vill ju debattera mot honom för han skriver då som ett... För jag kan egentligen hålla med det och jag tycker att de tar ansvar för sina handlingar. Och så, liksom. De är där och så beskriver de och tycker att vi vill berätta för världen om det här liksom. Jag undrar en sak för det här med att de skriver ju också att ingenting händer när de polisanmäler de här övergreppen och uthängningarna på Instagram. Alla de här bilderna låg kvar och de försökte höra av sig, kan ni ta bort dem, kan ni göra något åt att vi... Varför händer ingenting då? Alltså det här är ju en förväntan ungdomar har, att man kan släcka ner de här sidorna och att det kan gå ganska fort, men det fungerar inte så. Och det är... Men för då hade de här upploppen kanske inte hänt liksom. Nej. När de gör sina polisanmälningar så börjar polisen sitt arbete med att försöka komma till rätta med detta. Men vi kan inte släcka ner hemsidor som har sina hemmawebbar i USA. Utan det här är en begäran som skickas iväg, den ska behandlas. Och de ska ta ställning till vad det är som ligger ute. Men efter upploppet så gick det ju fort, då försvann det. Ja, men det var många gånger ungdomarna själva också som klagade på det. Och då kan man påverka det snabbare. Så att det finns ju olika sätt att få sidorna att ta tillbaka och dra tillbaka. Det är inte säkert att polisen är de enda som kan göra detta. Men när det gäller att vi gör någonting så vill jag också tillfoga här att vi får in strömmar in anmälningar om den här typen av nätförtal. Lagstiftningen har inte hunnit med. Polisens resurs ska räcka till de andra 1,4 miljoner brott som anmäls i landet också. Och utöver dem kommer nu 11 000 anmälningar årligen om Johannes, nätförtal. Tycker du att polisen gör vad de ska för den här generationen? Alltså, det här Instagram-upploppen då handlar ju om att unga människor sexualiseras och man skriver vilka sexhandlingar de har utfört så på videos bilder. När Amanda och Alice skriver en text i Aftonbladet, då är det en riksdagsledamot som Hanif Bali då, då skriver han attackerar dem, inte för vad de har skrivit, utan han skriver om den bilden som de har. Man tar en bild med en iPhone så la de upp den som en författarfoto, då skriver han så här: du valde att ta en bild på dig själv där du gör pussmun på en toalett. Grattis! Jag hoppas att du är nöjd med din insats till mänskligheten. Ja. Låt mig bara... Alltså, ja, men nu är dröj vid det en ungefär, sekund. Jag vet. Men du tycker men att dröj vid den tanken ett tag. Jag tycker att det är ett otroligt grovt påhopp på två 17-åriga tjejer. De ville komma hit och bemöta honom. Redan när han sa att han hoppar av, då tänker de, vi vet inte om vi vill vara här. Och tjafsa med andra ungdomar om han polisen. Han ville vara här, skulle vi säga. Han hoppade av för att han inte kunde vara här ikväll. Han ville väldigt gärna vara med i debatten. Att han tar ansvar för detta. Och vi pratar om så här att ingen kan ta ansvar för det här som våldet som sker på webben. Men här har vi en riksdagsledamot som har skrivit så på sin blogg. Alltså, skriva så om deras munnar att de är på en toalett när de tar ett kort på en buss. Jag tycker det är skamligt och han borde stå till svars för det. Johan Persson, justitieutskottet, sitter du med mig? Du tycker inte det här beteendet är på något sätt förståeligt eller ursäktligt? Det är så mycket reflektioner man får. Men först vill jag försvara polisen lite. Vi har ju gjort rätt mycket satsningar på att öppna mängder av lokala poliskontor runt om i hela Sverige. Inte minst i tufft utsatta områden. För att bygga bättre relation med ungdomar. För unga människor måste se polisen vid andra tillfällen när de kommer med blåljus. Så där gör ju polisen stora insatser. Sen är det ju det riktigt som vi hör här. Alltså det är förtalsbrotten, hatbrotten på nätet. Jag älskar internet, men jag kan ju också konstatera att det finns ju hur mycket skräp som helst där ute. Och vad tänker du kring det här att förtroendet hos de unga är så lågt för samhället och polisen? Blir du inte orolig av det? Ja, jag har läst de här tjejernas text och jag tycker det är ett ganska viktigt tidsdokument över tjejer som känner en viss uppgivenhet, som känner att de kanske har väldigt, väldigt mycket fritid men väldigt lite framtidstro. Och det är klart att en sån, det måste man alltid lyssna på. Det är mitt ansvar. Jag måste försöka förstå vad det är de vill säga. Sen kan inte jag komma med ett överslätande budskap och säga att vi ska hitta på aktiviteter för er och ni ska göra ditten och datten. Jag måste tala om för Sveriges ungdom också att det finns egna val att göra och att det är inte så att det är mycket, mycket svårare att vara ungdom idag än vad var i Sverige för 30 eller 40 år sedan. Det var tufft då också. Men Ehsan Fadakar, du är själv också uppvuxen i förorten. Du har beskrivit att du har känt ett utanförskap och sådär. Men du förstår inte bara det de ger uttryck för. Du förstår också att man kan ta lagen i egna händer. Det är alltså inte att ta lagen i egna händer, men de anmälde, det var väldigt många som uppmärksammade det här med Instagram på fredagen. Det är en kille som heter Marcin De Kaminski som laddade ner hela Instagram-kontot, skickade det till polisen, varnade för att det kunde ske upplopp. Polisen dök upp först när det väl har skett.
Det visar liksom att polisen kanske inte riktigt är kunnig nog när det kommer till nätet. Allting var framför, de behövde inte ens forska. Det var bara att gå in på Facebook eller Instagram så kunde man analysera att det här kommer leda till det här. Men det gjorde de inte trots att Marcin levererade det här paketet. Varför gjorde ni inte det, Lena? Redan på fredag säger du att informationen kom in. Jag förstod att den kom in dygnet innan. Vi får ju in väldigt mycket underrättelser om mängder av olika saker som vi ska ta ställning till och försöka göra en bedömning hur troligt är det att det kommer inträffa. Och samma sak med den här. Så visste vi ju att det fanns en risk att man skulle försöka hitta de här tjejerna, men vi visste från början inte ens vilken skola det skulle kunna vara som hon eller han skulle då gå på. Så att polisen har inte i normalläget en rustning för att ta hand om 400 personer som dyker upp med mycket kort varsel. Och vi har i framtiden ett problem med internet just därför att man kan samla så stora skador så, det kan hända så igen. Snabbt. Ja, det är väl klart det kan. Titta på den goda motsvarigheten som Missing People är. Att man kan samla ihop människor för att leta efter en försvunnen person. På mindre än en halvtimme så kan man vara 1000. Så att det är en fara i det här, men det är också en tillgång. Merima Burkovic, du sitter där. Du är också 17 år faktiskt och från förorten. Men det var dig de var ute efter den där dagen. Ja, det var mig. Ja. Man ska säga nu att det var dig. Man trodde att det var du som hade lagt ut bilderna. Du är nu helt friad. Det finns inga misstankar mot dig. Det var inte du. Nej. Vad tyckte du om polisens arbete? Ja, redan första kvällen när allt hände då när jag blev anklagad så ringde jag polisen då. Men de vägrade att komma. Men dagen efter när allt hände i skolan och när polisen tog in mig på förhör och för att skydda mig så det var då jag märkte att polisen ville hjälpa mig. Men det som inte är bra är att det krävs att det ska hända en jättestor grej för att ungdomar och människor ska verkligen inse att polisen vill hjälpa. Fast det måste hända något stort. Så du tycker att det var först när du var liksom hotad till livet som det hände något? Ja, jag hade ju 5 tjejer utanför mitt hus som hotade mig och ville bråka och det var... Och då kom det ingen? Nej, det var hela kvällen. Jag ringde polisen men de vägrade att komma. Lena, vet du varför det inte ledde till någonting? Nej, jag kan inte gå i sakfrågan här kring olika händelser under de här dygnen. Utan jag var kommenderingschef för det som hände utanför Plusgymnasiet. Och det som hände på Andra Långgatan. Sen har jag inte forskat i, samma för att besvara dig tidigare, inte forskat i den veckan innan och vad som har hänt och vad som har sagts och så gjorts. Men Lena, får jag bara fråga, du har läst texten också. Känner du igen dig i det här att det är en generation som kommer att flippa ur? Att ingen lyssnar? Alltså det är inte... Man ska inte dra alla över en kant för det finns vissa som lyssnar men det är inte alla. Men jag kände igen lite i texten faktiskt. Det var att de inte hjälper direkt. Men jag fattar inte, det är i texten som stod om att de inte hjälpte så mycket den dagen allt hände på upploppet. Grejen är polisens, alltså de är ju där för att hjälpa folk, för att skydda folk. Men det går ju inte så bra när ungdomar vill skapa bråk och slänga saker på polisen och göra stenkastningar och säga massa ful ord. Så det är svårt för polisen också. Aron Modig, du kommer från KDU, ordförande. Mm. Du har sagt att det här är 90-talisternas eget ansvar att ta tag i sina liv. Liksom. Skaffa er ett liv. Nej, alltså jag, till att börja med så tycker jag att det är problematiskt att så mycket handlar om i den här diskussionen vad polisen gjorde rätt respektive inte gjorde rätt. Då flyttar vi den och går vidare. Det var inte vad tycker du om generationsproblemet? Som stod bakom de här upploppen. Utan det var ju enskilda ungdomar som valde att i någon mån ta lagen i egna händer och gå ut och försöka lösa det här själva. Och jag tycker att den inställningen är väldigt problematisk. Och sen så motiverar man då det här i efterhand med att polisen gjorde fel eller det går dåligt i skolan eller vad det nu är som ligger bakom. Varför får man inte skylla på samhället? Jag måste få försvara en därför att det kan man inte. 17-åriga elever. Du måste låta mig försvara. Ja, absolut. Får gärna göra det sen. Men man kan inte göra det. Utan det är varje enskild människa som har ansvar för sina handlingar och att man tar väl hand om sina medmänniskor. Och det gäller alla. Och det ansvaret försvinner inte även om det är så att man råkar haft en dålig barndom eller att man går arbetslös eller att det går dåligt i skolan. Nej, alltså jag menar, jag håller med dig om att man ska ta ansvar för sina handlingar. Och faktiskt, Amanda och Alice, när man frågar dem, vad vill ni bli i framtiden? Men efter artikeln, det kan vara förvånande, men de säger, vi vill bli poliser. Det är deras dröm, va? Så det är inte ett sånt polishat. Men när du pratar om ansvar så tänker jag faktiskt så här. Den här generationen då, här är det 2 17-åriga. Det sitter en massa ungdomar här. Tänk er att någon av er, ni tänker så här, jag vill skriva om det här. Det här som jag har sett, vad det är, någonting som ni har sett. Ni skriver en text som publiceras i en tidning. Och med texten så har ni ett foto.
Och sen så är det en riksdagsledamot, alltså en person som har en modigare. Ja, men jag vill återkomma till det där, för det är kärnan av den här diskussionen. Det handlar inte om polisen gjorde så, utan tänk att någon skriver om er. Vilken ful min du gör. Du är en pussmun på fotot. Men det den är vanligaste till kommentaren måste man säga. Avkräv Hanif Bali ansvar. Stöd oss i Men som sagt, Hanif Bali, Johan Persson, vad tänker du? Jag kan väl skjuta in där. Alltså, om man nu ger sig ut på en av Sveriges största tidningar och skriver, så då är det klart, då kliver man ju fram i ett ljus. Så det är ju ganska viktigt att du upplyser de personer som du ska uppmuntra om sen. Och då ska riksdagsledamot skriva. Jag dömer inte det. Jag har inte sett vad han har skrivit. Jag har läst tjejernas text. Jag tycker den är tänkvärd. Jag delar inte allt och skriver. Jag tycker att personer ska ha ett personligt ansvar. Man ska inte kasta vare sig flaskor eller annat på polisen. Det är helt förkastligt. Det har de inte gjort. Nej, men jag säger det. Vi har sett bilderna på det här upploppet. Vi pratar om en ungdomsgeneration. Varken Amanda eller Alice har kastat några... Nej, men när du säger det så framstår... Jag sa just nu att det vi såg på bilderna här om upploppen... Men när du pratar om de som har skrivit en text och sen samtidigt börjar prata om att folk har kastat sten och glasflaskor, då blir det ju som att... Jag tycker man måste vara beredd på att alla som sitter hemma i tv-soffan kanske inte riktigt uppfattar att du inte menar just dem. Då är det men då ber jag om ursäkt för det. Då har vi rätt ut det här. Men om man kliver ut och skriver saker och är beredd att ta en debatt, då får man också... De har inte skrivit en debattartikel. Det här är en återberättelse av en upplevelse. Det är absolut en artikel som har väckt mycket debatt. Då får man dålig kritik och man får bra kritik. Men ska man håller inte med om det. Ska man få kritik för sitt utseende när man ska inte riksdagsledamöter. Ja, men då har vi pratat klart om det. De flesta kommentarerna på artikeln handlar ju om att det alltid har varit jobbigt att vara ung. Och det undrar jag lite grann. Är det värre att vara ung idag? Esa, vad säger du? Är detta en mer utsatt generation? Ja, det skulle jag lätt kunna säga att det är. Väldigt många studier visar att den här generationen, 90-talisterna, är de första som får det sämre än sina föräldrar. Det här är den generationen som tar över någonting som är sämre än vad föregående generation tog över. När Johan Persson var 17 år, det var 1985, då var arbetslösheten nere på 2%. Idag är den över 8%. Det är klart att den här generationen har det lite tuffare. Och vad till exempel Lena inte riktigt förstått är att... Och jag är väldigt besviken på att du kommer till ett program och säger att du inte hunnit analysera vad det var som hände veckan innan. Varför har du inte hunnit göra det? Där kan man lära sig väldigt mycket om hur det funkar på nätet. Jag skulle bli väldigt förvånad om du ens visste hur man startar ett Instagram-konto. Vet du det? Har du Instagram? Nej, jag har inte Instagram. Men efter den här händelsen så vet jag det, självklart. Men det är väl precis det du säger, att problemet med oss och med andra i vuxenvärlden, det är ju att hänga med. Och vara på nätet tillsammans med våra ungdomar är ju helt omöjligt. Yes. Så att vårat problem inom polisen, det är ju att vi har en växande nätbrottslighet som har alla dimensioner. Och då pratar jag om att vi försöker hinna ifatt våldtäkter online på barn i Asien för att avbryta det. Det är ett internetbrott. Jag vill bara sätta det i proportion till andra internetbrott. Så att det är ett stor skala absolut, med brott som vi ska jobba med och kunna. Men jag tror att ibland så har ni inte, ni har inte riktigt hängt med om att skolgården har flyttat till Facebook och Instagram och andra liknande sociala verktyg. Häng med där. Varför har ni inte hunnit hänga med ungdomar? Det är inte så att Facebook kom igår eller Instagram kom igår. Det har varit så här ganska många år nu. När tänker ni ta det där helhetsperspektivet och säga nu ska vi vara bra på nätet? Men vänta, innan du bara... En grej som Aron alltid säger att det gäller att ta tag i sitt liv eller ta tag i ditt liv, eller som Hanif Bali sa, klipp dig och skaffa ett jobb. Klipp dig, skaffa ett jobb och så kan du lämna förorten. Och det är just den här, du var inne på Johan, där hopplösheten. När man säger till ungdomar att du lyckas när du lämnar förorten. Hela det här, istället för att säga okej, nu ska vi tillsammans göra förorten till ett ställe som du kan vara stolt över, det är ditt hem, så säger man så fort du är därifrån så har du lyckats. Vad sänder det för signal till de som faktiskt är kvar där? Svara på det. Nej, men jag skulle säga att det är precis tvärtom. Det handlar ju om att inge hopp. Det handlar ju om att säga att du, din enskilda person, kan påverka ditt eget liv. Det finns enorma förutsättningar. Vi är födda i ett av världens rikaste länder. Vi har fri skolgång, fri utbildning. Det finns enorma förutsättningar att
påverka, att bygga sitt liv, att bygga sin tillvaro. Och då gäller det att ta den möjligheten. Yes, men du pratar om förutsättningar. Vad är alternativet? Finns... Alternativet får inte vara att man tar lagen i egna händer och ger sig ut och startar upp dem. Du gick på Ellen Engström. Hamid Choukatyan, du tycker att de gör sig till offer i onödan, de här flickorna som skriver så. Jag skulle först och främst, det är synd att de inte är här. Jag vill hylla dem för deras mod. För det är väldigt, de är 17 år, det är väldigt modigt att ta det här steget, göra det här. Och jag vill inte stå för någon annans retorik, vad som har sagts om tjejerna och om utseendet. Nej. Jag håller med. Men jag vill avkräva dig på ansvar, Johannes. Du är ändå deras lärare. Du står ju bakom det här. Jag är väldigt kritisk till dig och organisationen Pantrarna. För ni står för en retorik som är väldigt... Jag tycker det förmedlar våld, det förmedlar rädsla, det ligger skuld väldigt mycket på någon annan. Det är alltid någon annans fel, någon annan som är på någon annan plats. Okay, men jag undrar vad du har för ansvar. På det. I artikeln, Johannes, den slutar ju faktiskt så här. Vi kan organisera oss på en natt, nu har vi visat det. Nästa gång vet vi kanske vad vi vill, eller talar vi med en mun och riktar våra raketer utåt. Vad skriver de med? De skriver den här meningen. Det är inte synd om oss. Det är inte synd om oss. Så det är bara en lögn det där att de försöker placera sig i en offerroll. Jag sitter och hackar på 17-åringar. För mig handlar jag det här om... Jag hackar på dig, inte på 17-åringarna. Jag hackar på dig och din organisation. Du hörde väl det? Men vad är det du menar? Jag menar att den retorik som du förmedlar, de handlingar som skedde gör att fokus flyttas från tjejernas behov, deras mål och vad de vill komma fram. Vet du vad de vill komma fram? De vill bli bland annat antingen poliser eller skriva på kultursidan. Det är jättebra, det är fantastiskt. Din brorsa Hanif Bali skriver... Du gör pussmunt. Förlåt, hur är det? Okej, men hörni, nu har vi pratat nog om Hanif Bali. Jag såg att du viftade här tidigare. Du är också 90-talist. Ja, jag är 16 år. Jag skulle vilja säga bara att jag blir så jäkla trött på mentaliteten att liksom ungdomar och människor. Det är aldrig någon som pratar om liksom människor i helhet. Det är ungdomar och människor, det är olika folkslag. Var kommer det ifrån? Jag förstår inte. Alltså, det är jätteläskigt. Alltså, det är klart att ungdomar kanske gör mer fel än vad en människa gör. Men alltså... Det är fel att klumpa ihop. Bara för att man skulle vara 90-talist skulle man göra mer fel än vad en vuxen människa gör. För att, alltså, man gör ju fel, men man gör det på olika sätt. Alltså... Mm. Jag blir trött på mentaliteten, jag förstår inte. Vad säger du, Jessan? Ja, men det är klart. Ska man inte klumpa ihop dem och säga att de är särskilt? I slutändan, det här som hände med Instagram och det här med upploppen och det här med att det samlades 500 ungdomar. Alltså, det är inte det som är så här, huvudfrågan. Det går mycket djupare än så. Det är, istället för att säga till ungdomar att de ska klippa sig och skaffa ett jobb eller att de ska bara ta tag i sina liv. Det är inte så lätt som det är så här som Aron Modig kanske tycker att det är. Aron Modig gick på en privatskola, en av Göteborgs bästa privatskolor. Jämför den skolan med en skola som finns, eller många av de skolor som finns idag. Svenska elever blir allt sämre. Men Aron Modig, du får svara på det. Det här att ge upp om förorten om du lägger ansvaret på alla individer. Vill du inte göra den platsen? Absolut inte ge upp om förorten, men det är ingen som har sagt att någonting är lätt. Det är klart, ingenting är lätt i livet. Men frågan är, ska man då, nej men här är en svår grej, jag tar och ger upp. Så resonerar man ju inte, utan då får man ju ta tag i saker och ting och göra sitt bästa och försöka avancera. Alltså, oavsett vart i livet det är man vill. Men vad sänder det för signaler? Alternativet kan ju aldrig vara att ge upp. Absolut. Men de här tjejerna, Johan Persson, de gjorde väl någonting? De gick ut på gatorna, de sa vad de tyckte, bra. De skrev en artikel, de tog tag i sitt liv. Ungdomar slutat hänga på Facebook och skrev artiklar så skulle den här världen snabbt bli mycket bättre. Med eller utan din hjälp. Okej, okay. Tack, vi slutar med det. Båda. Där är den debatten slut och vi går vidare i programmet.